Hej och hjärtligt välkommen till Teknikveckan. Idag sitter jag i bilen på väg mot Ikea. Vi ska införskaffa ett par fyrtur. Vi har ju redan kollat på Ikeas smarta rullgardiner tidigare i en annan video som Peter, min kollega, gjorde. Anledningen till att jag nu vill testa fyrtur, det finns ju kadrilj också som är lite mer transparenta, men jag vill ha fyrtur till sovrummet. Det är för att det har kommit stöd för HomeKit. HomeKit är ju Apples ekosystem där man kan slänga in lite olika saker i det. Bland annat då Ikeas smarta saker. Och fyrtur och kadrilj har inte haft stöd för det här innan. Men nu så går ryktet på internet att det har kommit. Så vi beger oss mot Ikea, ska kolla det där. Hoppas på det bästa. Hej och hjärtligt välkommen. Det här är mitt sovrum och här har vi 120 cm fyrtur. Så vi packar upp den. Hur man installerar den här, det har vi redan gjort en installationsvideo om. Och det är Peter som gör det där, och det där är inte det lättaste. Det sitter redan en sån här rullgardin från Ikea bakom mig, så den ska vi börja med och plocka ner. Jag börjar med att ta ner den här. Så vi har tagit ner den gamla Ikea-rullgardinen och så har vi skruvat upp de här som vi fick med den nya rullgardinen. Här har vi den. De har små clips på sig så att man ska trycka in dem och så finns det skenor på den här som de ska fästa i. Och vi vill ju ha den med batteriluckan utåt så vi kan byta batteriet. Så vi sätter upp den här. Där satt den. Och den sitter rakt. Och så hänger vi upp de här igen. Så vi inte får massa ljusinsläpp på sidorna. Något sånt där. Då ska vi se vad vi kan göra av det här. Så för att få ihop Ikea Home Smart och HomeKit så behöver vi först gå in och kolla i Ikea-appen som heter Home Smart. Här uppe på lilla kugghjulet så går vi in och kollar om den är uppdaterad till den senaste programvaran. Och det ska vara 1.10.29 som är den där HomeKit-stödet till slut kom. Går vi ut härifrån och så kollar vi i HomeKit-appen. Och då ska den automatiskt ha kommit med här. Så här nere har vi Blinds, heter den. Man får namnge den själv. Om man har serie på svenska så kanske man vill att det ska heta rullgardiner, men på engelska, om man har en HomePod så behöver man köra det på engelska och då blir Blinds lite lämpligare namn. Och så lägger vi till den i sovrum här och föreslagna scenarion är god morgon, då rullar den upp dem antar jag. Japp, öppna heter det. Och godnatt, då stänger den. Alltså inte rulla ner utan den säger att den stänger Blinds. Det kan vara bra att komma ihåg. Där har vi det. Då ska vi kolla så det funkar. Hey Siri. Good morning. Man behöver ju givetvis inte gå till sängs med Apple för att det här ska fungera. Utan man kan använda Alexa från Amazon eller Google Assistant för att få det här att fungera också. Men man kan hålla sig till Ikea-appen och använda en sån här. En liten manik för att få gardinerna och rulla upp och ner. Kan även ställa in vissa av de här scenarierna i Ikea-appen. Tyckte du det här var intressant? Ge oss en tumme upp, tryck på prenumerera och slå på den där lilla klockan så får du en notis nästa gång vi lägger upp någonting. Tack så mycket, på återseende!